gästa. Ah, hungrig. Dags för frukost. God morgon. Vad får det lov att vara? Jag är lite intresserad av något du har där bakom dig. Menar du limporna eller kanelbullarna? Jag menar nog faktiskt det som tar längst tid att hämta. Så det är inte vilka ni var. Om ni bara var ute efter pengarna eller om ni verkligen bryr er om min gamla forskarkompis och vän. Det är Bianca, just det. Bianca, får jag sitta hos er? Åh, jag är så orolig för vad som har hänt med henne. Min bästa vän. Jätteorolig. Det skulle vara väldigt intressant att se hur det ser ut där inne. Om man inte är forskare, får jag prata klart? Bianca, jag blir rörd när jag tänker på henne nu. Jag saknar hennes löningen, nej! Jag måste komma först. Belöningen ska bli min. Varför är det så svårt att få tag på enkla pengar?